räcker inte till. Här då, Marcus Rosenberg. Ja, så där enkelt placerar man in bollen när man får ett fullständigt öppet läge till skänks. Ja, det är fint gjort utav Marcus Rosenberg som bestämmer sig ganska tidigt, tror jag, vad han ska sätta den här. Jag tycker bara med bra att jobba hela vägen på och inte göra det enkelt för försvararna att ta undan den där bollen. Det är Kian Hansen som fattar ett felaktigt beslut och sätter in den där centralt in i banan istället för att lägga ut den mot ett inkast, vilket hade varit betydligt bättre. Rosenberg, fel fot, spelar ingen roll. Målvakt på fel fot dessutom, placerar in den där bollen på ett riktigt fint sätt.